brukar du göra valbara breakout rooms på Zoom. Det är en funktion som har funnits rätt så länge, men den har också alltid varit lite krånglig för vissa deltagare, speciellt studenter som har suttit med mobilen. Nu finns det ett annat sätt att göra valbara breakout rooms genom att använda en poll eller omröstning där deltagarna väljer först. Och när jag har testat så har jag tyckt att det här blev väldigt mycket enklare för deltagarna. Det går att göra de här direkt inne i pågående möte genom att klicka på den här knappen Polls Quizzes. Men jag tycker det är lite enklare och lugnare att ha gjort valen i förväg. Och för att göra valen i förväg så går jag till högskolans Zoom-portal. För oss på Högskolan Kristianstad är adressen hkr-se.zoom.us. Och när jag kommer in på den så väljer jag det planerade möte där jag vill ha omröstningen. Och sen går jag upp och så väljer jag fliken Polls Quizzes. Och här kan jag lägga till polls med knappen Create. Och i det här fallet har jag faktiskt redan lagt till den, så vi ska titta på hur den ser ut. Jag klickar på den lilla redigera-pennan här. Och det här är alltså en helt vanlig poll eller omröstning. Där jag har satt in frågan, vad vill du diskutera mera? Och sen de tre val som deltagarna ska kunna göra. Men det viktiga är här nere att jag har valt Create Breakout Rooms. För det kommer att ge mig en knapp som gör det möjligt för mig att skapa Breakout Rooms. Jag ska visa hur det funkar. Jag sparar den här. Och när jag nu vill ge mina deltagare möjlighet att välja Breakout Room så börjar jag alltså med att klicka på Polls Quizzes. Och här hittar jag de polls som jag redan hade skapat. Jag tar den här Välj gruppdiskussion och klickar på Launch för att starta den. Och det som nu kommer att hända är, precis som i en vanlig poll, att rätt så snart ser jag att mina deltagare har valt klart. Och då klickar jag på knappen End poll. Och när jag har avslutat omröstningsmöjligheten, då får jag knappen Create Breakout Rooms. Alltså en möjlighet att skapa breakout rooms direkt från de val som är gjorda. När jag sen klickar vidare på den så får jag också möjlighet att ställa in hur många deltagare jag vill ha i varje breakout room. Det var ju ganska många som valde att de ville diskutera AI och de vill jag kanske dela upp. Så jag klickar Create på den och då skapas det breakout room där det är max 3 deltagare i varje rum och där alla har fått det de valt. Och om jag är nöjd med det här så klickar jag bara på Open All Rooms. Om det är något som inte ser bra ut så kan jag ju även här möblera om och flytta folk mellan rummen. Men ganska smidigt, både för mig och för kursdeltagarna.